Jaha, tjena hörni, vad ni här? Hej och välkomna ska ni vara till en ny video här på min kanal. Idag så tänkte jag att vi skulle köra lite Farm Life Tycoon. Så hörni, jag tycker vi sätter igång. Okej, okay, så det första man gör när man kommer ut till dörren så är man en trasig bil, okej. Okay. Antar att vi ska gå hit. Okej, okay. Så unlock filed. Start farming. Ooh, det här ser ju ändå ganska nice ut. Så vi har lite vattenmeloner här. Här kan man hämta ut sina pengar då. Nice. Så 5 kronor per sekund alltså. Nice. Okej, okay. Buy failed. Grow sunflowers. Jag tror det ska vara solros. Då är det precis, ja, staketpelare. Sen ska vi köra by fence. Vi känner ganska mycket nu faktiskt, så jag tänker att vi köper den. Bam. Ska kunna köpa den. Boom. Okej, okay, vi kan också köpa en gate. Vad säger man? Jag vet inte, en grind. Hörrni, vi köper den. Vi köper en big sunflower. Oh my god! Oh my god, vad stora de är! Alltså... Oj! Det blev en liten uppgradering där. Okej. Okay. Build chicken. Okej. Okay. Så nu har de en liten kycklinghus här. Okej, okay, så vi kan köpa höbalar här också. Nice. Så det här är lite dekoration och sånt. Skulle vi kunna gå in? Nej, men där är en liten kyckling. Nej, men gud, vad gullig. Nej, men gud, vad gullig. Kom jag precis in till kycklingen? Hallå? Då kommer jag ut. Åh, nej, jag kommer inte ut! Build solid. Okej, okay. Så det är typ en sån här tub. Jag vet inte vad de här heter. Jag är inte så bra på farmer och så. Vattentorn. Det här vet jag att det är vattentorn. Nu börjar vi faktiskt få vår lilla farm här. Det börjar se ganska bra ut nu också. Alltså den där stora solros. Satt ut lite mer väg. Kan vi köpa den där? Oj. Windmill. Okej, okay, det där är en... Så ett... en typ stall eller vad det heter. Nej, det här heter ju lada. Det kommer jag ha. Du kan köpa ett bord. Varför skulle du vilja ha bord? Barrels. Okej. Tunnor. Alltså. Gud vad snabb tycoon ändå. Så jag gillar snabba tycoons. Nice. Då har vi. Oh, vi har en motsåg. Vi har lite bensin. Och lite verktygslåda där. Okej. Okay. Okej, okay, så vi ska tydligen bygga ett garage för bilen. Oh, vad stort garage. Fix old truck. Okej, vi ska fixa den gamla trucken. Bilen kommer att bli fixad om 24 sekunder. Buy lights. Okej, köp. Då måste vi köpa lysen då. Upp i taket. Okej! Oh, vad snygg! Alltså, det här spelet. Det här måste jag tumma upp sen alltså. Oh my god, vad snyggt. Oh, det är jättegod körning också. Och så ser man speedmätaren där också. Hörrni, jag kommer ihåg där. Jag länkar alltid spelet i beskrivningen. 2000! Okej, okay, en SUV. Okej, okay, en svart SUV. Okej, okay, då förstår jag. Om det är en SUV, då är det ju... Ah, ja. Vi får köpa den här om. En liten bäck. En liten sjö. En liten sjö. Det är fint. Jättefint. Nice. Okej, okay, så det var typ allt här vi hade, va? SUVen där också. Jag ska bara samla ihop lite mer pengar så kommer jag strax. Okej, okay, så hörni, nu har jag samlat ihop 1000 här. Nu skulle vi faktiskt kunna åka till något annat ställe. Okej, okay, så köper vi path igen då. By field. Okej. Okay. Nice! Nu har vi en till. Så, oh, vad är det här? Sallad? Nej, bake broccoli. Broccoli. Big broccoli. Vi köper broccoli igen. Vi köper mer broccoli. Boom! Alltså, det blir verkligen gigantiskt. Okej, okay, så vi köper mer staket och sen ska vi köpa den här också. Och det vet inte vad det blir, men det kanske blir så här sallad eller potatis kanske. Okej, okay, nice. Då köper vi det. Då kör vi det där. Och nu har vi bara 600 kvar där nere. Köper det här. Vem? Pumpkins. Okej, okay, pumpor. Nice. Okej, okay, vi köper. mer pumpor. Pumpor. Oh my god, vad stor. Alltså, de blir så stora. Oh my god. Ah, ja, köper mer här då. Bam och bam och bam. Så. Det bara sprular in pengarna här då.
Okej, okay, så okej, okay, bilen står i vägen. Boom. Så. Soil. Vad är soil? Build soil, okej. Okay. Aha, en till soil. Kommer jag fortfarande inte på vad den heter? Nu kommer jag på vad den heter. Silo. Så heter de. Köper du här? Expand path. Okej, okay, nu köper vi, ska jag köpa till fält då. Sådär. Bam. Vad är det här då? Okej. Lite, vad heter det? Lite vete. Lite vete. Ska bara samla upp det där så kommer jag alldeles strax. Okej, okay, hörni, om vi blir klara med den här tycoon, då ska vi köpa SUV:en alltså. Okej, okay. Större vete. Rip mina robot, säger jag bara. Och bam. Där har vi mer. Får köpa lite mer Robux sen bara. Okej. Okay. Jättestora vetefält. Fast de brukar ju vara ganska stora ändå. Om jag tänker efter. Det brukar de ju vara. Så att. oj. 3000. What? Det bara kommer in pengar på kontot. Wow. Om det här skulle vara i verkligheten alltså. Okej. Okay. om det här skulle vara i verkligheten, då skulle man ha byggt en farm direkt alltså, och bara gjort det här jättelätt. Okej. Okay. Ser du? Alltså, ser ni? Det är bara kommer in pengarna. Okej. Okay. Köper sån här. Silo kan vi köpa igen. Okej, okay, då köper vi en silo. Jag tänker om det uppgraderar hur mycket vi får per sekund då. Nej, det gör det inte, men det är bara dekoration tror jag. Plattform. Okej, okay, så vi kan köpa frukt. Ja, men fruktaffär. Lite fruktaffär typ. Och där har vi det. Och här kan vi köpa, sälja produkter. Men, eller ja, produkter och produkter. Frukter. Redan. 3000. Okej. Okay. Vi köper det här. Ba-ba-ba-bam. Boom. Oh my god. Så här säljer vi potatis. Äpplen? Eller? Lök? Kanske? Lök är här. Men jag vet inte vad det här är. Äpplen tror jag. Nej, äpplen är här. Okej, okay, jag vet inte vad det är. Gurka. Rödbetor. Morötter. Ja. Och äpplen och sånt. Några mer lådor där? Nice. Då köper vi en brevlåda kan vi köpa här. Ja, men gud, det är en liten... Det är sånt där som vi har där. Åh, vad gulligt. Ja. Jag tror vi har blivit klart hela spelet nu. 9000. Alltså, vad är det som händer, hörni? Ska jag kolla bara runt här om vi har byggt klart? Ja. Nej, det har vi inte. Vi kan uppgradera den här. Wow! Okej, okay, det bara går igenom här då. Bum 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 bum. Så. Okej, okay, nu har vi inte riktigt råd med någonting mer. Alltså, gud vad stor ladan är. Uppgraderar jag verkligen ladan till ny nivå alltså. Boom. Okej, okay, nu har vi inte råd med det. Mer. Oh my god, vad många tunnor. Det här är ganska, det här är väldigt roligt tycker jag. Okej. Okay. Då har vi lite mer här. Oj. Nej, vi har inte råd med det här. Okej. Okej, okay. Okay, jag köpte en traktor. Nice! En traktor! Okej. Okay. Har vi en traktor då? Vi ska köpa en SUV sen också. Nu är ladan klar tror jag. Kan köpa en till silo här. Ooh! Oh my god, stora! Nice! Okej, okay, vi har redan fått mer grejer. Jag tror inte vi kommer att bli klara med den här videon alltså. Men lämna gärna en like och kom ihåg 15 likes så kör vi mer av det här. Ooh, en SUV. Oh my god, vad coolt. Okej, okay, ja. Nej, hörni. Jag tror det här får bli allt för den här videon. Så om ni redan och vill se mer så glöm inte att likea den här videon och prenumerera på min kanal. Så hörs vi nästa gång. Ha det bra. Hej då.